Aber mit Zeit heute. Easy, easy. Uppercutta. Uppercutta. Ser badad. Bra några små också, hoppa in på kanterna. De. Ja, de kan ju röra sig på sig. Och det är vår house också. Var de bättre utsade än vad? De går inte till... Akta nej. Kan du baka nej? Nu tar han där bak eller? Ta då. Push on, push on. Enemy spotted! Incoming frag! Men Myra är så död. Myra, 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 Myra. Hon är så död. Fy fan. Just get a glamour. Through! What are you doing? X, X, X. Oh! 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 Jag går upp. Pusha dem då, pusha dem då. Jag plankar dem. Hitta mig. Han är mig. Jag är mig. Shit. Jag håller planken. Han är fullad. Mark, Mark, fullad. Är det ditt hemmapp? Andra mappen. Ja, men vi inte. Men det gör det, Henke. Det blir jättebra för oss alla. Enemy spotted! Om du håller den så kan jag kanske downa den. Ah. Jag vill inte baita med dig. Revive me! Enemy mark! Han är full av mark. Ja, men fy då. Då ska jag störa dig. Enemy spotted! Oh, that's what I like to see! Carry on! Nej, jag möter skog och gasen då. Fullt. Tack. Jag fyller bara skit först. Det är alla där borta alltså. Ah, ja. Jag ser ingenting. Sätt på dem och snipe. Pusha mid bro. Han pushar. Inne full röd. Sorry about the brains. Sista full röd, mid bro. Enemy spotted. Nice. Jävla hal hål alltså. Vann vi? Men det är ju fan gridlock som är jävla stil mitt barn. Alltså man står ju bara stilla här. Seriöst. Ja, men ska vi köra?